Välkommen tillbaka till skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar mer bly. Och bössan vi har idag, den behöver ingen introduktion. Äntligen så kan vi göra er Heckler & Koch Boost glada igen. Exemplaret vi har fått lägga våra händer på, det är en 20-tums slimline-version i färgen RAL 8000. Vilket är en fantastiskt fin grön-brun bronsliknande färg som passar fantastiskt fint med vapnet. Så, first impressions då. Det är tungt. Jag har skjutit mest AR-15 så att man inte är riktigt van med det här. Men vi provar några skott här. Känner lite hur det känns. Alltså den är ändå ganska mjuk tycker jag. Inte riktigt lika mjuk som Kar-21. Tycker den kickar lite mer. Men inte obekvämt, absolut inte. Det är fortfarande mjukt, men det känns som att kraften är... Alltså det är mer tyngd. Slutstycket känns tyngre nästan. Avtryckaren tycker jag är... Det är ganska långt släp på den, men den är ändå väldigt beräknelig. Om ni förstår vad jag menar. Man blir liksom inte förvånad när man skjuter. Man vet att man drar in den och så vet man ungefär när skottet kommer. Så om ni hänger med en gång med avtrycket här. Så är det först en litet upptag. Så är det släp, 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 släp och där går den av. Alltså det kan se ut som att den är dålig, men det är den inte. Jag tycker den är jättebra faktiskt. Jättebra trevlig känsla. Även om den är tung så känns den välbalanserad. Den är liksom inte framtung eller någonting, utan det känns jäkligt bra. Välbyggd. Sen kan vi också, frågan kommer ju dyka upp. Vad är det för något som sitter på den här? Det är ett sikte från Vortex Racer. Ett HD Gen 2. Ett helt otroligt bra sikte. Jag har aldrig varit med om något liknande. Siktesmarknaden, det är ju en pay to win sport. Det är ju inte så mycket att säga om det. Det är skillnad på optik och optik. Men jämför med det andra som vi körde med för 2000 spänn. Ja, det är inte samma grej, så kan jag ju säga. 4,5 till 27 gånger förstoring. Otroligt bra inställningar. Du kan få knivskarp bild. Och sen tillsammans med det här spurfästet. Nedrans vad bra det blir. Fästet är en QDP 4616 om det är någon som undrar det. Så vill jag även tacka Håkan Spur för att vi talades vid lite vad det var för fäste som skulle sitta på. För att ägaren hade fått fel fäste med siktet. Bipodden från MDT. Kolfiber, helt fantastiskt stabilt. Man kan låsa fast den och sådär. Ett vanligt grepp från Magpul. Ja, inte mer än så. Den här kombon är fullständigt magisk. Jag ska titta lite på hur det sitter ihop och sådär. Den är kamrad i 308. Så det är 762. Geväret är även gasdrivet. Det är inte som en vanlig AR-10 eller AR-308. Det är direct impingement när allt gas åker ner i slutstycket. Utan det är ett pistonsystem med kort slaglängd. Som en GT6 eller en HK416 eller en FN-fall helt enkelt. Man har en pistong här som slår till i slutstycket så det går bakåt. Så väldigt lite gas in i systemet. Vilket gör den väldigt, väldigt ren. Som vi också upptäckte när vi gjorde rent. Gasblocket är inte ställbart. Det finns ett ställbart gasblock att köpa om man vill. Den civila versionen har inte ställbart från fabrik. Den militära HK417, den har ställbart från fabrik. Annars skillnaden från HK417, ja det är inte automatläge såklart. Flamdämparen, Heckler & Koch har ju såklart en egen gängning. Det är M151. Det finns andra tillverkare av flamdämpare och ljuddämpare som gör till den här absolut. Men kolla så att det blir rätt bara. Pipan, Heckler & Kochs egna. Den har en RFS-stigning på 1-12. Den har även en egen handguard. På den här så sitter en så kallad slimline. Den är lite tunnare helt enkelt. Den har 1913 rail hela vägen upp och ner. Finns en i M-look som är ganska fet har jag sett. Sen finns det en med, om man vill ha en Giga-Shad så kan man ha en med quad rails också, men den är även tyngre. Avtryckarpaketet finns Geisele och så finns det två andra som också gör lite mer match avtryckaren till den.
Titta på det om du vill. Det är enkelt att byta. Det är bara att byta de 2 sprinterna precis som en vanlig AR. Manöverantaget såklart. Heckler & Kochs egna mått också. Finns Geisele gör den också. Jag tycker inte att det är något fel på den här. Men nu är jag högerskytt så det sitter ju rätt. Just det här greppet är Heckler & Kochs egna. Ser lite Magpul-liknande ut. Jag har sett på nätet att några har ställt på med vanliga Magpul-grepp på. Men det är ingenting som det står att det kan göra. Kolla först innan ni vill göra det. Jag har inte vågat prova på den här för det är inte mitt egna vapen. Med det sagt så är det absolut inget fel på det här tycker jag. Det är Magpul. Det är liknande det som man faktiskt byter till. Kolven, också Heckler & Kochs egna. Med buffertuben, också Heckler & Kochs egna. Finns en G28-kolv heter det. Då får man även ett kindstöd som man kan höja och sänka. Den här är fast. Eller inte fast, men det är ingen kindstöd på den. Men den är inställbar i 5 lägen. Givetvis är ju magasinen Heckler & Kochs egna också. Såklart. De är plast. Vi har inte haft några problem med dem. Men det är deras egna. Det finns inga andra som passar. Reservdelar är inte enklaste. Det går att få tag på. Men det är inte enklaste alla gånger kan jag säga. Heckler & Koch. Som vi sa med våra SFP 9-film. Att de har så mycket militärkontrakt. Så kommer du som civil och säger hej jag skulle vilja ha en reservdel. Tittar de på dig och säger nej jag orkar inte. Vi får se om det kommer. Det tar väldigt lång tid att få reservdelar. Vi har en tam Heckler & Koch-ägare här i bakgrunden som står och gråter i ett hörn när vi pratar om det här. Den är ju också helt ambidextriös som det heter. Du har alla kontroller på höger och vänster sida. Och då är det bolt release, det är magasinreleasen, säkringen. Och det är också faktiskt rätt bra. Det är ju att på Heckler & Koch då funkar faktiskt säkringen även om vi inte har spänt hanen som på en R15. Så det är ju tacksamt faktiskt att man kan ha den säkrad ändå. Mycket bra Heckler & Koch. Alltså det känns som en AR10, den är ganska tung. Den väger 4,4 kilo utan någonting på. Så sätter man på ett ordentligt sikte, bipod och sådär, då blir det ganska tungt faktiskt. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle prova så mycket bössor som var tyngre än en AK4, men här har vi det. Och det var väl egentligen en ytlig genomgång. Så kan vi titta på lite närmare sen såklart när vi plockar isär den hur det fungerar. Det är ju ett precisionsvapen så vi kommer ju inte att springa runt så mycket på IPSC-banan, tyvärr. Däremot så vi kör 100 meter här. Vi har lite olika ammunition med oss. För första gången så har vi även ett riktigt vasst kikarsikte. Så nu kan jag inte skylla på det faktiskt. Och så har vi även ett ordentligt stöd. Så nu kan vi faktiskt testa precisionen på riktigt. Så vi kör på det. Så om vi tittar lite på hur träffbilderna ser ut på tavlan så var det först GK DTX 150 grains vi körde. Över en MOA 1,2. Det är inte så förvånande som att det är ju lite mer bulkträningsammo. Norma 150 grains också. SOB 124 grains. Den öppnade upp ganska mycket. Känns inte som att den här pipan riktigt gillar lätta kulor. Sen kom vi över på lite fin ammunition. Då körde vi GGG Sierra Match King 155 grains. Också väldigt hög, väldigt stor träffbild. Sen kom vi till 168 grains Sierra Match King GGG och där satt det riktigt bra. Det var precis under 0,6 MOA och det är nog bland det bästa jag har skjutit med 308 någonsin. Och till sist då så körde vi en ganska tung kula, en Sierra Match King GGG 190 grain. Den var också jättebra. Det var inte som en 168 men den var bra den också. Så det känns som att den här gillar lite tyngre kulor i alla fall. Jag pratade med en annan MR308-ägare och det verkar som att den är väldigt kräsen med ammunition. Vilket vi också såg att tändningsammunitionen de går lite hur som helst. Och sen även de lätta matchammunitionen går lite hur som helst. Men en ägare då, han hade inte fått i närheten av de träffbilderna och han hade testat olika. Så kolla lite vilken ammunition det är som passar till ditt vapen. Och sen det som också är värt att säga det är att det finns ju ingen pipa som är den andra lik. De är individer. Så bara för att GGGs funkar jättebra på den här så behöver inte det betyda att det funkar jättebra på din. Nu är det oftast inte som 4 MOA i skillnad, men lite skillnad kan det vara. Nu kommer någon säkert fråga, kan man skjuta längre än 100 meter? Ja, är vi på 300 meter här så kör vi
4 skott med Norma här. Vilket fint det där. Ja, vi såg att precisionen den var ju fullständigt magisk. Så, men hur sitter den ihop? Jo, först man börjar med att ta isär den. Först gör man en patron ur. Klicka säker riktning. Så, nu är den tom. Man tar isär den precis som en helt vanlig AR. En sprint på baksidan och en på framsidan. Så faller den isär. Logon i sig, det är inte direkt några överraskningar. Samma sak här, ni som hållit på med AR förut, ni kommer känna igen det direkt. Då ut manöverhandtaget och så följer låsstycket med. Och så såklart manöverhandtaget också. Om vi tittar lite närmare på den först så är det ju verkligen rejäla doningar. Det är inte något som kommer gå sönder i första taget. 2 utkastare, en utdragare, ordentliga klackar. Nu tar vi så här den. Vanliga ARs, de har ju en så kallad cotterpin, en spid som håller fast slagstiftet. Den är inte lika enkel att ta ut, för på en AR är det som en ögla, men här får man ta en liten skarp metallbit och så får man trycka ut den helt enkelt. Och då ser man att den kommer ut så. Och då kommer även slagstiftet ut som är fjäderbelastat. Här är slagstiftet med fjäder. Och då kan man även ta ut låsbulten. Inget speciellt med den. Och sen får man ut själva slutstycket. Det ser lite speciellt ut. Det är Heckler & Kochs egna. Men det är väldigt fint. Toleranserna i alltihop är otroligt fina. Det är ingenting som inte är löst. Det är ingenting som rasslar. Och det är nästan att filmen med olja inte får plats. Det är riktigt fascinerande faktiskt. Låsstycket ser lite ut som ett vanligt AR-låsstycke. Ingen konstigheter alls. Den har en liten extra grej här. Som är en liten extra safety-grej. Hammaren måste föra upp den här lilla flärpen här för att slagstiftet ska kunna slå till. Så det är lite säkerhetsgrej så att slagstiftet inte kan slå i själv. Smart. För att komma åt gassystemet då måste man skruva av handguarden. Om man har det ställbara gasblocket då kan man komma åt gasinställningarna här. Så man behöver inte ta av den om man har ett ställbart gasblock. Men du har de här skruvarna här. Då får man skruva av. Och så drar man ut dem. Skruva loss, dra ut, skruva loss, dra ut. De sitter fast där så de kan inte åka ut. Väldigt trevligt. Och sen så drar man av dem bara. Så försöker man skrapa så lite metall som möjligt. Jag kan säga att det här är pistången och så har du kolven där och här är gasblocket. Så har du en litet ventilationshål här som ventilerar upp överflödig gas. Så det gör att det blir ganska skitigt här inne faktiskt. Så här får man göra rent lite. Men om vi ska ta isär det här nu då tar man pistången. Så drar man den ur kolven. Så har man den ute så här. Just pistången i sig, den blir oftast inte speciellt skitig. Utan den är faktiskt ganska ren. Lägger den åt sidan. Och här är kolven. Man ser att det blir lite skitigt längst fram. Det är ju där alla gaser hamnar. Så där får man göra det rent lite i värsta fall. Sen har du ju cylindern här också. Det är där det blir ganska skitigt också. Jag sätter ihop igen. I med den. I med pistången bak först. Och sådär. Otroligt enkelt. Väldigt tacksamt. Här ser man också att pitmuttern sitter ihop med överbeslaget. Så det är ingen true free float utan den sitter fortfarande här. Så det gör att har du stöd på olika längder av din handguard så kan träffbilden ändras om du skjuter väldigt långt. Tyvärr har jag inte haft möjlighet till det. För att vi inte har haft en så lång bana att skjuta på. Men det lilla vi har sett så tycker jag det funkar bra. Kör med stödet på samma ställe. För att montera igen. Trär du på den här bara. Försiktigt. Jag vet att det är ett militärvapen men jag vill ha försiktiga med grejerna ändå. När allt är monterat och klart. Trycker du in de här. Skruvar åt. De ska skruvas åt med 8 newtonmeter. Sätt in slutstycket och låsstycket igen som vanligt. Dra ut slutstycket så att låsbulten inte tar i. Ta manöverhandtaget,
Passa in det där öronen sitter. In försiktigt, sådär. På med underbeslaget. Funktionstest. Säkra. Så har vi några slutord med Heckler & Koch MR308. Alltså den är dyr, absolut. Men det är ett fantastiskt bygge. Det är det verkligen. När vi testade vår SFP9, då fick jag inte den här Heckler & Koch magikänslan som många pratar och viskar om i hörnen liksom. Men jag fick det med den här. För alltså, det är ett jäkligt fint gevär och det träffar precis där man vill. Och jättelätt att göra rent, ta isär. Men smakar så kostar det. Och Heckler & Koch, det är Heckler & Koch, de kommer alltid vara så här som de är. Kan man leva med allt det där och ha råd med den? Jag ser ingen anledning varför man inte skulle köpa den faktiskt. Sen kommer man ju till den här frågan, skulle jag ha en Kar 21 eller en sån här? Även om geväret är jättebra, det är jättetrevligt, det håller magin runt det och sådär, så tror jag att jag faktiskt hade valt en 20-tums Kar 21 faktiskt. Jag hade nog gjort det. För det kändes bättre för mig, det geväret. Nu behöver inte det betyda att det funkar bättre för dig, tyvärr. Och någon som passar mig väldigt bra kanske inte passar dig väldigt bra. Men den här och Kar 21, det kan inte gå fel, så kan man säga. Det är otroligt fina grejer. Det kommer inte att vara något fel på vapnet. Utan det är mer att kanske inte passar dig som det är. Jättefint. Bland de absolut bästa 308 jag har skjutit. Absolut. Är den bättre än AK4? Ja. Och med det skulle jag först vilja tacka ägaren. Fantastiskt snällt att vi fick låna den här. Jag hade inte kunnat få ta på sådana här själv. Och alla ni som följer oss och tittar, det är jättekul. Det tycker jag är helt fantastiskt. Och det gör ju också att vi faktiskt fortsätter med det vi gör. Så som personen bakom mig här gör, glöm inte att doktorn alltid ordinerar mer bly och stöd en lokal vapenhandlare.